Hejsan, Tobbe här. Från ett extremt blåsigt Åhus. Om vi börjar titta på vi tittar på Standard Poor, S&P 500, så kan vi konstatera att den här tidigare stigande stödlinjen punkterades i måndags, och det har jag redan pratat om. Men det som är intressant här, det är ju, om vi tittar i måndags då, så fick vi en nedgång till den nivån som vi hade här. Den 10 och 11 april så var vi nere kring 1360-1359 eller typ där då. Och i måndags så var vi nere på samma nivå. Och som ni ser, återigen, så tar jag det här som en zon, bara för att jag har ritat ett streck som är precis exakt just där, så anser jag att den här har varit nere och testat av precis den nivån, även om det skiljer någon punkt hit och dit. Men det som då är intressant, det är att konstatera att den här initiala nedgången som vi fick i måndags ner till den här nivån, som då träffades redan efter en halvtimmes handel, tog säljtrycket, köparna kom tillbaks och lyckades få till en svans på nedsidan. Gårdagens öppning fick vi precis strax ovanför måndagens stängning. Och sen var då indexet uppe och nosade på den här sekundära motståndslinjen som vi har här nu, då stigande motståndslinjen. Föll tillbaks något och stängde vid den här nivån då, 1372. Vi befinner oss ju nu då i den positiva delen av månaden, och de amerikanska rapporterna har ju kommit in bättre än väntat. Det har varit lite mer blandad kompott i Sverige, men trots allt så har rapporterna kommit in, och det är frågan varför de amerikanska börserna faktiskt har utvecklats sämre än flera av de europeiska börserna. Och skälet till det är ju att de amerikanska börserna under relativt en lång tid nu då här har stigit mer, och då är det precis som när en aktie, det är därför jag tittar på rate of change när jag tittar på aktier, de som har stigit inom situationstecken för mycket, det är också de som faller mest när vi får en vändning, och det är precis samma sak här. Vi vet ju också, som jag gick igenom igår eller förra, jag glömmer vilken dag det var, vi vet ju också att trenden snart fyller 4 år. Och det är ju spännande. Och vi vet också att uppgången på S&P 500 ligger på den nivån, mellan 100-120% uppgång sen botten 2009 då. Och det är ungefär det snittet som vi brukar ha i de normala 4-åriga uppgångsfaserna. Det finns mycket som talar för att vi eventuellt har sett en topp här nu då. Men lyssnar vi på analytikerna, så kommer ju då Apple med sin rapport, och jag vet inte hur många analyser jag har fått de senaste dagarna om att det är läge att köpa Apple, att den är i alla fall kan vi se fram emot, enligt vad många skriver, en 60% i uppgång i Apple. Och det är möjligt att det blir så, jag vet inte. Men den här upphåsade situationen som råder i Apple ser jag som ett orosmoment faktiskt. Och det vet ni, det har jag kört som oro, så jag ska inte hålla på och tragga eller älta om nu då. Men som sagt, den positiva månadseffekten, den här dubbelbottenformationen som vi har fått här, och den här Harami-liknande bullish-formationen som vi har, eller som vi fick igår i S&P 500, ser som positivt. Och förutsättningarna är rätt så goda för att vi ska upp och testa av den här nivån då, kring 1390-95. Och eventuellt kanske ta ut återigen den här sentimentlinjen MA20 som just nu noteras kring 1388. Så 1390-1395 har vi en zon som är viktig och spännande att bevaka. Avståndet ner till MA200 är ju fortfarande, som ni ser, ganska stort. Jag tror ju inte på någon längre tids uppgång här, för jag tror att husse kommer kalla tillbaka hunden relativt snabbt. Men som sagt, den positiva månadseffekten kan nog
dra på tillsammans med, och det kan mycket väl hända att Apple tungt på index kommer att överraska positivt, och det kommer ju sin tur då naturligtvis att ge en injektion uppåt ett tag i alla fall kanske. Mycket kanske och mycket eventuellt och mycket så, men så är det. Det är alltid, tycker jag i alla fall, jag tycker alltid det är väldigt osäkert i samband med rapportperioder. Jag gillar inte alls den här tiden på året när det är mycket rapporter. Det är slagigt och besvärligt och svårbedömt, och framförallt även om man har en analys så räcker det med att det kommer någon rapport som slår förväntningarna mycket eller som underskriver förväntningarna mycket, som är tillräckligt tungt på index, och sen så får vi någonting som vi inte alls har räknat med. Den medellånga kanalen i OMX, ni ser att ni har en stigande trendlinje här. Vi hade en trendlinje, en kortare inom kanalen som har punkterats, och indexet befinner sig i en kortare fallande trend för tillfället. Den här kortare trenden, det är just nu det som tilldrar sig mitt största intresse. Det är om den här nedgången som vi fick i måndags, som ju var väldigt kraftfull, den kraftigaste som vi haft sedan den 22 september. Den nedgången var ju nere och nästan touchade primärtrenden. Vände upp igår, öppnade här uppe då och stängde något högre än öppningen, 1,9% upp. Stängde kring mitten på den här långa röda kurstoppen som vi hade då. Och det här är ju i sig i en nedgångsfas är ju en positiv omslagsformation, en bullish harami. Och tillsammans med den positiva månadseffekten så kan mycket väl tänka mig att det kan ge bränsle. Och sån här, det är också en inside day enligt västerländsk analys. Metodik då. Det är ju en uppladdningsformation. Det är lätt att när man får sån här, när vi har sån här kraftiga nedställ, så får man en liten avvaktande kursstapel. Då är det väldigt lätt att man tycker att nej, men det händer inte mycket, det är oavgjort och sånt där. Man ska inte ignorera de här mindre kursstaplarna. Det är lite grann som lugnet före stormen när vi pratar väderlek då. Det är oftast uppladdningar och kan ge väldigt, väldigt bra effekt på bägge håll. Men som sagt, det är rätt mycket som talar för att det faktiskt ska bli en uppgång. Och behöver vi ta ut de här Marabosa-nivåerna och kanske den här sekundära motståndsnivån och så vidare då, så, och kanske någon av de här topparna, så är det mycket som talar för att vi kanske kan få en någon veckas uppgång då. Sen hur långt den tar oss, och vi har flaxat med pilen. Sen hur långt den tar oss, det får framtiden utvisa. Men som sagt, inför dagen då, jag tror att den här relativt positiva stängningen igår och den här positiva formationen i kombination med den positiva månadseffekten tror jag kan ge bränsle för även en uppgång idag. Men jag har haft fel för. Är det någonting jag är bra på så är det ju precis det. Oj. Enligt vissa. Då ska vi se, här är vi just nu då. Vi ser att det är vi är ju inne i piken av rapportperioden. Det kommer massor med tunga rapporter och de ska vi hålla koll på naturligtvis. Och det gör ju också att de här rapporterna, som då många av dem är tunga på index, kan ju som sagt göra att vi får kraftiga svängningar då. Jag går inte igenom vilka det är, det kan ni titta på själva. Ni har den här listan. Ni kommer också ha den här listan på min blogg. För de som inte har kommit in från det hållet. De viktigaste siffrorna idag. Ni vet att vi har ju en reversal tidsnotering kring 10.30. Och den sammanfaller ju dessutom med preliminära BNP-siffror från Storbritannien idag. Så den riktningen som vi får, om det nu blir uppåt som en del tyder på här nu då, så ska vi vara beredda att någonstans kring 10.30 så är det stor chans för, om inte siffrorna når det förväntade, att vi kanske får en trendvändning där. Sen eftermiddag så bevakar vi 14.30 som är den viktigaste tidpunkten under dagen då. Det är det som händer idag. Om vi då tar och tittar på några aktier, så ska vi se här ett litet, om vi ska bara trycka på, jag ska bara hosta.
ursäkta mig. Jo, jag har tittat på lite aktier. Jag började uppifrån på A. Jag tittar på Autoliv som kommer med rapport i... Är det vad det är imorgon? Vadå? Jag ska bara se så att jag inte fel. Jag sa fel igår på Nordea. Det är lite pinsamt. Fast jag visste att jag har skrivit om det på morgonen. Så var jag lite snurrig på kvällen. Men skit i det. I övermorgon, fredag alltså, så kommer Autoliv, precis, med rapport. Och sen kommer då besked om utdelningen här. Då, eller den kommer räknas av här. Jo, men det var inte det. Om vi tittar på aktien här så ser vi att den förra gången jag analyserade den här. Och det var ju lite kul, tyckte jag. Det var... Nej. Det var det inte alls, för det var, strunt samma för mig att det var här borta in. Jo, det var det. Den 22-23 november var det, för en swingposition då. Och nu befinner sig aktien återigen i ett liknande lågvolaläge. Och det här lågvolaläget då... ska vi bevaka. Vi ska inte ta position, självklart inte ta position idag eller imorgon eller inte ens på fredag, tycker inte jag då. Men när vi har fått de sållat bort de första överreaktionerna på rapporten så ska vi bevaka den då. Igår fick vi egentligen en bekräftad säljsignal faktiskt när vi var igenom den här, eller inte bekräftad, vi fick en effektuerad säljsignal. Men sen fick vi en liten mindre svans och fick en stängning precis på den här stödnivån då. Men som sagt, så här nära rapport har vi inte position. Men om vi efter rapporten när i början på nästa vecka då punkterar den här nivån, så får vi en säljsignal om en signal om en nedgång ner mot den här nivån 385-390 då. Och får vi ett utbrott här, så får vi en signal om en uppgång. Men den här är inte så himla intressant, tycker inte jag, eftersom vi har så nära upp till den här toppen här uppe vid 472 kronor, så tycker jag att den här är lite svår att räkna hem. Jag skulle vilja se vad som händer här uppe när vi kommer upp vid den här toppen. Tar vi ut den så är det också ganska dålig timing för entré. Då ska vi i så fall vänta på att vi får en uppgång och sen ett återtest av den här utbrottsnivån. Och då i samband med det återtestet så kan vi leta efter en positiv omslagsformation som kan vara spännande. Men som sagt, intressantast är då om vi får en rapport som inte motsvarar förväntningarna och får en kraftfull kursstapel. Då väntar vi på en rekyl och sen ett mindre återtest och så bevakar vi det 38, 50 och 62% retracement-nivåerna och sen så försöker hitta en negativ omslagsformation och ta position för nedgång där istället, tycker jag. Andra tycker något annat, men det gör ingenting. Det får man göra. Det är det som är det fina. Jag tittade också på Investor i morse. Investor som kom med sin rapport igår. Och den rapporten var ju betydligt bättre än väntat. Och det resulterade i att vi från den här uppgångsfasen då, aktien har ju fallit med 15% den senaste månaden ungefär då, från toppen här 16 mars. Och punkterade i måndags primärtrenden mot 200 och föll initialt ner till 62% nivån då. Men i samband med den positiva rapporten så avtog säljtrycket, köparna kom tillbaka och bildade en bullish hammer på nedsidan med en svans och fick till en stängning precis strax ovanför 200 dagars medelvärde. Och det tycker jag är intressant, speciellt som aktien just nu befinner sig i fear zone. Och jag älskar, tycker det är en fantastiskt bra formation när vi får en fear zone och samtidigt har en hårt spänd gummisnodd som vi hade här igår då. Vi fick också den här förväntade uppstudsen då med en bullish hammer. Så ser jag det här som en trevlig position för uppgång. Köp tycker jag man kan göra om vi får ett positivt börsklimat. Alltså OMX S30 kommer vara positivt. Så tycker jag man kan köpa aktien och passera vid stoppen strax under den här nivån då här nere. Vid 128 och 60, 30, 40, 50 där någonstans. Jag försöker hitta en vettig nivå. Ja, vi kan nog gå ner dit, tycker jag. 127 och 80 tycker jag kan lägga den på.
Och sen så skalar vi ut oss när vi kommer upp till det här strax innan det här gap-motståndet och den här FIB-nivån, 38-nivån här, så tycker jag att vi kan skala ut hälften av positionen. Då vet vi att vi kommer gå ut med vinst. Och sen tycker jag att man, och den här beskrivet i min senaste bok, jag tycker man sen kan traila resten av positionen genom att placera stoppen strax under föregående dags lägsta. Och sen trailar vi den uppåt så länge vi kan, helt enkelt. Strax under föregående dags lägsta. Så trailar vi på uppåt tills den stoppen också punkteras då och effektueras. Och då kliver vi av. Sen fick jag en förfrågan på vad var det nu? Allianz Oil tror jag det var. Så om vi tittar på Allianz Oil. Så ser det värst ut. Och vast menar jag att det ser ut att vara lätt att skära sig på den här fallande kniven. Det som är spännande med den här aktien, nu när jag tittar spontant, jag har inte förberett det här någonting alls. Utan det som jag tycker är spännande med den här, det är att vi har haft den här branta nedgångsfasen. Aktien har ju fallit brant och som vi ser om vi tittar på Bollingerbandet så har den varit noterad klart under det nedre Bollingerbandet. I min värld översåld då, men det beror ju på andra omständigheter och sämre resultat eller sämre utfall än förväntat och så då. Men, förresten, återigen, jag använder för det mesta ett Bollingerband med MA50 och två standardavvikelser. Många andra använder MA20, det gör jag också ibland då. Men för det mesta använder jag MA50 när jag ska definiera överköpt och översåld. Jo, vi har haft noteringar klart under. Jag kan tänka mig att den befinner sig i fearzone, exakt. Befinner sig i fearzone och då tycker jag att det kan vara läge att leta efter en köpposition. Om vi tittar på aktien så ser vi att vi har en stödnivå här nere. Här. Och det innebär att om vi ska köpa aktien så tycker jag att vi placerar lämpligtvis. Som sagt, det blir lite hörtigt när jag inte har förberett, men så är det bara. Det får ni finna er. Jo, om vi tittar här så ser vi att aktien stängde igår på 60 kronor, 60,05. Här stängde aktien. Och det innebär att ner till, det var ju skit om jag hade rätt indikator. Ursäkta, provar vi igen. Som sagt, jag har lite svårt för det ibland. Så, där stängde aktien. Och det innebär att ner till den här nivån så har vi 6,2%. Det innebär, tycker jag, att som sagt, det här är ju en klart, vi har en fallande långsiktig trend. Aktien befinner sig i en fallande både kort och medel och alla trender vi kan hitta är aktien fallande. Men någonstans ska det ju vända. Och fearzone är en väldigt bra indikator för det ofta. Och dessutom så ser vi ju här att vi har ju långt upp till 200 dagars medelvärde, vilket innebär att gummibandet är ju hårt spänt. Vi har så nästan 38% upp till primärtrenden. Men en bra strategi tycker jag är att placera stoppen strax under den här lägsta nivån som vi hade där vi fick den här hammer-formationen då. Vi placerar stoppen någonstans strax under 56 kronor tycker jag då, 55 och 90 eller någonting sånt där då. Och sen när aktien har stigit, det blir i sig över 6% och det blir en relativt luftig stopp. Men jag tycker att när aktien sen har stigit lika mycket på ovansidan här upp till 63,80. När aktien har stigit till 63,80 så tycker jag att vi kan, då stänger vi halva positionen. Då har vi riskat lika mycket i procent. Vill man köra med kronor här istället så går det alldeles utmärkt också. Då blir det inte riktigt samma nivå, men det förstår ni själva. Kör vi med kronor då så har vi 3,74 ner dit. Och vill vi då köra med samma belopp upp här så kör vi 3,74 upp och då hamnar vi där. Nej, det skiljer något där. Det är lite skitsamma. Så i vilket fall som helst så jag tycker man ska agera så. Lägg stoppen strax under här. Stäng halva positionen. Då innebär det att då har vi eliminerat affärsrisken. Och dessutom så kommer ju MA20 möta upp här. Det är mycket möjligt att vi får ett nedställ härifrån då.
Sen tycker jag att man kan använda sig av FIB-nivå. Om vi drar dit en FIB-nivå så ser vi att här uppe så har vi dessutom 23,6. Sen ska vi vara beredda på att det kan vända ner här. Men å andra sidan, när vi tar ut respektive FIB-nivå här då, så vänta på ett återtest av nivån. Och där letar ni efter en positiv candlestick-formation. Och när ni får en positiv candlestick-formation så kan ni öka på positionen lite grann. Placera stoppen strax före den kursstapel som skar igenom nivån. Strax under den kursstapeln placerar vi stoppen för den delen av positionen som ni tar där då. Och sen håller ni på att traila den uppåt så här då. Och är beredd på att det kan ta stopp. Och var inte blyga, för här har vi viktiga sekundära motståndsnivåer då, här uppe vid 62% nivån. Det är mycket, mycket möjligt att vi får en vändning neråt vid någon av de här 38, 50 eller 62% nivåerna. Men som det ser ut nu så tycker jag att man med ganska vettig risk-reward kan skala in sig med en extremt liten position. Mindre än normalt i alla fall. För uppgång då och eliminera affärsrisken när det blir time för det här uppe vid den här nivån 63,80. Så, det var det. Det känns som jag glömt någonting. Ja, vi kan titta på den amerikanska terminen lite snabbt hur det ser ut då. Vi kan konstatera att de efterbörsen i USA var kraftigt uppåt och vi har haft en svag uppgång i Asien. Men den senaste tiden här så har faktiskt terminen trillat ner lite grann då. Och tittar vi på, här var det helt blått när jag slog på i morse. Och vi ser att en del utav, det ser jag inte ner, vad dum jag kanske ska ha det innanför skärmen. Jo, allting var blått här i morse när jag slog på, men sen ser jag att en del utav sektorerna, de globala sektorerna har faktiskt vänt ner och blivit röda nu då. Men vi har, och det är samma här, det var bara blåa, det var bara blått, bara uppgångar på alla asiatiska index, så det har fallit tillbaks lite grann då. Bäst går Kina med en uppgång på 1% och i Taiwan 0,63, Australien ligger plus minus 0, Nikkei 0,9 upp. Japp, det var det. Vi kan förresten titta på, ja som sagt, vi ser ändå att stängningskursen, jag höll för mig att det var 13,68,75, jag har satt den på 13,69, vänta lite, jag ska bara se här. 17.30, jag pratar till ungefär som ni har, kan komma med synpunkter, men det kan ni inte. Jo, 13.68.50 var stängningen, för att jag har lagt den linjen där, den ska ligga där istället. Ja, skitsamma. Även solen och fläckar. Och det var jag som var solen då, det förstår ni. Det pekar trots allt på en positiv öppning, men fortsätter det här så blir ju sentimentet snabbt försvagat. Den positiva månadseffekten och den positiva bullish haram-informationen nedåt går, tycker jag ändå borde ge ett uppstuds, i alla fall inledningsvis då. Tittar vi på VIX så kan vi konstatera att VIX återigen närmar sig 50 dagars medelvärde, som de senaste veckorna har utgjort ett viktigt stöd här då. Det ska bli spännande att se om vi får en uppgång i VIX här från de här nivåerna igen och därmed eventuellt fallande börser. Eller om den här nivån kommer punkteras och börserna kommer stiga. Nej, det var allt jag hade för idag. Nu får ni klara er själv. Ha det bra. Hej!